Klara eller? Nej. Nej. Alltså hur är inte kört? Nej men han nu behöver köra sig. Ja men du behöver köra sig. Nej, det här är inte kört. Jag vet. Vad? Nej. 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 Oj. Princesses. Show. De har sagt, de har sagt. Jag måste tystna tills de har gissat, eller? Ja, på mer i. Go for it. Det var bland det värsta jag hört. Alltså. Na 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 na. Det är fotbollslåt! Hej, Dermansa! När vi gräver guld i USA! Ja, när vi gräver guld! Den nation! När vi gräver guld i USA! Den nation! Pappa-da-pappa-da-pappa. Da-da-da-da. Imagination,
Bra låt, bra låt. De här har ett. Jag kan äta dem då. Så vill jag se. Ja. Kalla han på sin efterfölj då. Ja, han kommer. Kick off. Långs på gränsen. Ja, jag måste ha gränsen. Långs på gränsen. Fight to the right. Nej! Det här var någonting som var vattnet. Ja, det är det! Grab the boat! Five, four, three, six. Oh shit, come on. Du hast mig. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, två, tre, fyra. Ja, vänta. Vad är det? Yeah.